Och nu så får vi in, det vet du. Det vet du. Och Gabriel. Ja, kom. Kom in här i smeten. Hej. Ja, men du då. Hej, hej. Ja, ni får stå typ här. Tja. Tjenare. Nu har vi ju sett några gånger. Nu har vi stå här. Så där. Tja. Så kommer du in här. Åh. Jag vet inte, kan jag prata nu när musiken är igång? Ja, jag kör igång. Här, då gör vi så. Ta en mic, vi har bara två mickar tyvärr. Svårt att höra här. Budgeten gick åt min klänning. Har du hört det? Jag frågade om du ville gå ut med mig. Ja, ut efteråt. Ja. Nej, jag sa att budgeten gick till min klänning. Inte fler mickar. Så var det. Det var ett skämt som föll lite platt. Hur som helst, välkomna, det vet du. Här har vi en lite selfie moment. Får vi ta här, Gabriel? Selfie. Nej, selfie. Ja, det menar vi ska köra som det vet du vill. Supersnyggt. Och så väljer man en av dem som en mick. Okej, av det jag fattar så hör inte ni mig så bra. Nej, inte så bra. Nej, du hör det lite. Kör. Jag käkar hummus, jag ber om ursäkt i förhand. Jag vet. Hur mår ni? Vi mår bra. Amazing. Han mår amazing. Ja. Det får du säga där. Du mår amazing. Men Gabriel mår alltid amazing. Okej. Okay. Alltid amazing. Alltid. Hur känner ni nu att ni ska få se Gabriel som vi alltså har följt under revanschenresan? Vecka efter vecka, fredag efter fredag. Få se han uppträda sen. Kolla tröjorna. Ja, vi har tryckt. Ja, vi är otroligt stolta. Ni är superfans. Men kunde du inte på dig t-shirt idag? Nej, inte alls. Han gillar inte det går inte. Men vi kan rita på liksom. Vi rör oss sakta men säkert hitåt, känner jag. Ska vi gå tillbaka lite? Ja, jag känner det. Det här blir så... Nu blev det lite tystare. Ja, nu är det skönt. Gud vad skönt, jag hatar ljud och musik. Nej. Han fattar mina skämt. Det är bra. Ja, det var kul. Men alltså, ni har ju men det är för att han inte förstår svenska. Ja, är det därför? Ja. Han pratar illa om dig. Jag pratar lite illa om det här. Men ni har ju varit lite så här, lite halvtaskiga kan man säga, tycker jag. Taskiga? Ja, men de här utmaningarna har ju varit lite så här... Ställ dig där och men det är ingen lek att stå på scen i Globen. Nej, det klart. Vet ju vi. Precis. Men tycker ni att ni har lärt Gabriel allt ni kan? Ja, vi såg lite på repet här och vi känner att han är 100% redo. Ja. Ja, på vilket sätt? På alla sätt. På alla sätt. Men ja. Gabriel, vill du avslöja för mycket? Nej, okej. Okay. Men Gabriel, jag ser det på dig att du vill prata. Mm. Kan vi ge han... Johan, offrar du din mick? Okej, sure. Hur mår du den här jag kvällen? Jag mår helt fantastisk. Amazing. Yeah, I'm living my dream. Jag like... vet. Det är helt det är helt otroligt. Hur tror du kommer kännas sen och ställa dig där på den här scenen? Hur tror du kommer kännas? Jag kör. Okej. Okay. Oh, shit. All right. That's what I'm gonna feel. It sparkles. Ja. Fabulous. Oh fabulous, my god. Sparkle, but, yeah, I'm actually very nervous, but I'm so happy I'm living my dream. There isn't feeling better than that. Like they really helped me so much. I've been rehearsing it so much, so I'm just ready to go on stage, give my best, show my energy, and I hope people like it. Det tror jag också. Folk kommer älska det. Tack så mycket. Hur är stuket liksom på själva låten som Gabriel har fått? Stuket? Ja, stuket är på låten. Vill vi avslöja det? Ja, kom igen. Det är, ge mig feeling. Det är en liten luring. Ja, men det är... Man har ju fått höra om man har följt... Det är full fart. Fullspäckat. Som Gabriel alltså. Helt precis. Enkelt. Ja. Men hörni, lycka till och Gabriel lycka till. Tack så mycket tack för att så mycket. Ni ville komma hit. Snygg klänning. Och bara, ja men tack. It's showtime. Tack så mycket. It's showtime. Ja, men tack så mycket. Det vet du och Gabriel. Ja, och vi ska ju faktiskt snart köra igång. Så hur ser det ut nu på schemat lite grann? Behöver vi höra. Ja, men ni kan lägga. Men innan ni går så kan ni faktiskt sätta en röst på. Vem ni tror vinner. En varsin röst. Nej, bara en... Oj. Oj, enat här. Finns Gabriel också? Vad kategori i sig? Vänta. Så. Okej, men tack så mycket grabbar. Tack.